kraschat min drönare i vattnet. Nej, den bara föll. Den föll ner. Flög över vattnet, sen bara kraschade den. Bara stuckla. Av ingen anledning alls. Förmodligen motor som la av eller propeller som lossna. Så att den är nog förlorad för evigt. Var är vi då? Vi är i Borneo och norr om Skottet. Nej, småbröder. Ja, då har vi klappat som ett uppblåsrum här också. Så det, nu badar vi till vågorna och kul istället för lätt att drömma. Jävlar, kolla här! Nej! Kolla den här! Skitsur. Ja, skitsur. Igår sumpade vi. Vi sumpade. Vi? Drönaren. Nej, jag sumpade. Den sumpade sig själv. Den bara föll från himlen. Ingen anledning vad jag vet. Den bara såg den bara flippade omkring och sen rätt ner var borta. Så inga drönarbilder överhuvudtaget från Borneo. Första flygturen här i Borneo. Ute skulle ta morgonbilder och den bara... Det blir... Jag vet inte. Nu blir GoPro. Det blir GoPro nu hela tiden. Så får vi se då. Vi gör det bästa av det. Tråkigt att inte kunna se liksom över djungeln och allt som är, för det är otroligt häftigt överallt. Det är lite surt. Hur då har vi varit? Snorklat. Jag kommer inte ihåg vad den heter, Manukan. Manukan Island och sådär. Vi har snorklat lite igen, så ska vi få se. Lägga upp lite av det nu. Feeling kind of homesick, so why don't you dive down into the ocean? He wants to hear you. Ripples on the surface. I'm from an island, not many people around, nothing to do. We can make gold. We can find gold in the garden. Jag hittar ingenting. Det var sjögurkor och några småfisk. Dåligt utbud. We can make gold. Kinda nervous, so why don't you walk through the garden? Who wants to find you? Just another drifter, waiting on the outside, standing in line with nothing to prove. We can make gold without hands. We can take hold of the moment. We can hold on. We can make gold. We can make gold. We can make gold. A young man climbs a willow tree, see what he can find. An even bigger willow tree to climb. Oh,
Vad har du sett? Fiskar. Såg du någon bra fisk? Ja. Är det det? Var stora? Klappar du den? Ja. Vad såg du mer? Jag tror det är sjögrisar. Du såg säkert också. Ja, vi överallt bara. Ja. Ja, det är rätt. Vita och svarta. Och massa konstiga fiskar. Ja. Och någon som faktiskt typ levde på marken. En och sådär. Levde på marken? Mm. Grabba, jag ser mycket efter. Nej, men alltså det var typ som en gobbifisk fast större en och typ randig. En sån här gobbifisk. Sån här gul gobbi. Fast var mycket större. Jag såg en som var militärfärgad. Ja. Sån här brun och vit och svart. Och så här, ja, den här var gul och svart. Och kolla här. Här har du den. Ja, durian. Where on the right? Är det durian? Här är durian. Ja. Okej, okay. Känner du doften? Det är just 20 oh, det luktar jätteäckligt. Känner du? Ja, it's 19. I don't like durians, but it's... Why you bounce? Vill ni smaka? Det luktar, no. Vågar ni? No. Do you want to take it? One? No? Thank you. Ja. Nej, doften fick inte mer sugna på durian. Nej, verkligen inte. Hur då? Doften av durian. Luktar äckligt. Ja. Det luktar lite märkligt. Det går inte att beskriva doften riktigt, den är bara... Lunkad. Olika typer av durian. Ja. Ja, ah, här har vi mangostin. Måste jag köpa en. Ja. Hi, mangostin. How much for mangostin? 20 per kilo. Sorry? 20. 20 per kilo? Yes. I just want to buy one. One? Yeah, kilo. One. Yeah, one. Just one? One, just for taste. Nej, nej, bra. Just taste it, so... How much? No. It's okay. Thank you. Thank you very much. Fick du det? Ja. Det ska vi se här. Fick du det för att... Jävlar, jag är en kladdig. Kan vi äta? Kan vi äta? Är det varmt här? Men det är jätteäckligt. Ja, det är härifrån fiskarna. Vill du ta det? And it's a stingless beast. Okay. Do you always live in trees? Yeah. Mm-hmm. So this one is their nest actually. So this one is their main entrance to the their nest. So they have honey inside. Okay. And the honey is very different from the normal honey. Mm-hmm. The stingless honey is a golden black color. Mm-hmm. Yeah. Det ser som ett honungsrör ungefär. Ja, typ så här. Som du säger, man har en glass ibland. Ja, precis. Här är den lilla... Nej, det är fortfarande samma strand. Är det? Ja, eller? Jo, det är det. Jo, det är det. Det är precis. Det är länge fram sen. Ja, because automatically the spikes is their protection. Mm. Because they don't have any animals can climb it. Because it's very sharp. Yeah, it's small. And only the monkeys can hang tree to tree. Mm. So, yeah, they will sleep up the top. Oh yeah, and the name is Nibong. Nibong Pub. Nibong Pub. Yeah. Okay. Yeah. Mm. Men det bor ju en gubbe i skogen där vi var på banan. Ja, det är vattnet där också. Hur vet du det? Fiskar. Vi såg dem igår, när vi, eller vi var två igår, när jag spelade med pappa. Där ser man hur de eldar grejer överallt. Mm. Överallt små...
one is Tambalang River. Tambalang River. And sometimes the crocodiles from here. They're going. Ben. From what? From the here. Dåliga små tänder. Ja. Det är någon fisk. Är det någon där i? Eller han lämnat sitt skal? Nej, något har nog varit så... där i. Men... Nej, han är där. Nej. Han gömmer sig. Det är hans arm du ser. Han håller för. De tycker han är inte död? Nej, men förra vi plockade upp gjorde likadant. De håller för. I can promise you, you're gonna have a very good guide. Handsome and macho and also very sweet named Boss, okay? Yeah, and we're gonna have fun today. Yeah. Okay? Yes, sounds great. So all of you are from Sweden? Yes. You want big family from Sweden? Yes. Okay, Swedish and Russian. Okay, that's very good. Sums up my day today. I'm so happy to have all of you today, okay? Nice to meet you all. Hi, good evening. Good afternoon, everyone. You are still with me. You are very handsome and very dedicated guy here. Hey, Lara, here. You can see me. You are there. That means when you touch it, it will shrink like that. Yes, touch me not. Okay, let me tell you the scientific name. Mophania. The scientific name is Mimosa pudica. Something like food, you know.